Det var en solig dag. Barbara mamma tänkte att det skulle vara kul att hitta på någonting. Hon hade pratat med spöke Labans mamma om att ta med Laban och Labolina ut på en sväng. Hon kör fordonet till spöke Labans hem för att hämta barnen. När Barbara mamma kommer fram står Laban och Labolina och väntar på henne. Hallå där! Häng med! Kom igen, Laban! Vad roligt vi ska ha det! Nu kör vi. De kör vidare tills de kommer fram till Alfons hus. Där ser de Alfons och hans pappa som sitter ute och har tråkigt. Alfons pappa har lyckats slarva bort nyckel så de är utelåsta. Alfons surar för han har ju ingenting att leka med här ute. Alfons kan följa med. Han ser lite ledsen i. Självklart, det kan vi. Hans pappa också. Hejsan Alfons. Vill du din pappa följa med? Vi kan titta på solen. Det är som en fin dag. Var inte sur. Oj, snällt. Jag vill. Längre bort på vägen ser de mamma My i kråkan i hagen. De ser lite nere ut. Mamma My hade nämligen glömt bort att det var kråkans födelsedag idag och kommit på det i sista stund. Så nu hade hon inget planerat för honom. De vet inte alls vad de skulle hitta på för att fira kråkan idag. Vilken fint väder. Det är idag kråkan, eller hur? Snälla kråkan, var inte besviken. Idag är det din födelsedag. Kan vi fira tillsammans, du och jag? Jag vill ha många kompisar ska vara med och fira med mig. Men här är jag, kompisar. Inte sitta här. Kroka för ett stak till dag. Vill ni få med? Ja! Vad roligt! Tack, tack! De fortsätter färden framåt. Vid skogsbrynet ser de nu Gittan, en forskare och en gråvärg. De ser väldigt uttryckat ut. Hörrni, har du tråkigt eller? Ja! Men vi vet inte vad ska vi göra. Komma oss! Det är bra att vara många. Är det sant? Oho! Äventyr! De kör vidare genom skogen och längre fram syns en liten glänt där solen skiner in. De stannar bilen och kliver ut. Här får vi sitta i gräset. Så vi har picknick allihopa. Bra idé! Jag tycker att vi ska sjunga till kråkan. Ja! Jama haleva, jama haleva, jama haleva, ut hundrade år. Jag viska haleva, jag viska haleva, jag viska haleva, ut hundrade år. Tillfälligt för kråkan, hurra, hurra, hurra! Grattis kråkan. Lika härlig fest. Tack allihopa. Det är en fyra dagar tillsammans.